Trots snö och kyla långt in i mångomsjungna månaden maj har årets studenter slagit ut. Och på Norra Latins gård samlades nervösa föräldrar, syskon och flammor under de fantasifulla plakaten. Och så kom de då äntligen, blomster behängdes, kysstes och hissades. Skolan är slut, nu börjar det lyckliga livet, tror de i det här ögonblicket efter all nervpress. Hur man ska köras hem blir ett allt större problem om man uppringar allt som rullar ifrån skottkärr över skoters till årets senaste bilmodell. Alla fantasifullt smyckande med blomster, blader och ballonger, namnskyltarna inte att förglömma. Och medan studentsångens skrålas drar man hem genom jäktade gator där stockholmarna kanske för ett ögonblick stannar upp i hasten för att kasta en blick på 58 års enda vårtecken, de nybakade. Vi gratulerar kandidaterna.